Altså, for det første, jeg ser hemsk ut just nu. Oi. Oh my god, jeg så messy i dag. Sorry. Jeg vet, om ni aldri har sett meg innan, så er det bare sånn, okay, what is going on? Vi skal sette inn linser, så klart, for at, you know, that's the new me. Jeg tenkte at innan denne videoen börjar så skal jeg bare snabbt prata med er om en grej. Og det er at jeg elsker er jättemycket. Og det er ikke så här. Det er ikke for å si det, og sen liksom, ni vet, sådär. Det er ikke fake. Det er ekte. Ok, jeg elsker dere så mye. Jeg vet faktisk ikke hur mitt liv hadde sett ut nu. Om jeg aldri hadde börjat med YouTube, for at YouTube er stället der jeg kan være mig selv på et annat sätt än vad jeg kan være med någon annan i verden, for at når jeg er her ensam, så er jeg, altså, även fast det er ikke så här jeg äktar runt folk, så er det her ändå. Det måste ju typ vara the most true version of me. Om det ger mening. För att jag är ju här själv nu. Så ni får ju se mig väldigt ofiltrerad. Och bara så här. Allt som jag tänker säger jag ju till er. Typ i mina videos. Ni vet, om jag var en kille. Det här är faktiskt någonting jag har tänkt på. Om jag var en kille så hade jag antingen varit en jävligt bra straight kille. Annars så tror jag att jag hade varit gay. Och jag hade nog varit en drag queen. En annan grej jag vill prata om är att jag tror att jag är lite så här off the rails i mitt liv just nu. Att jag, alltså jag är väldigt off the rails på många sätt som jag inte ens kan prata om för er, vilket är trist, för att jag skulle önska att jag kunde det, men jag kan inte det. För att om fel personer ser det så är det fakt. Ni vet, egentligen så borde jag typ ha en sån här Patreon eller någonting, alltså där jag kan posta för er utan att alla ser. För att då kunde jag sagt så mycket mer. Men när jag lägger ut så här free for all att alla kan se det, så är det mycket mer läskigt att säga grejer ibland. Så tyvärr så kan jag inte göra det. Men i alla fall. I den här videon. Oh my god. Så har jag inte pratat om vad jag ska prata om ens. Men ni har ju sett titeln. Och det här kommer då vara min beautification video part 2. Där jag pratar om min experience med filler och andra skönhets procedures som jag har gjort. Och vad jag tycker och tänker om det och varför jag gjorde det och hur det kändes och allt det där. Så vi har då 4 grejer på listan. För att jag hade glömt en som jag har lagt till nu. Så vi har då fillers som är den första kategorin. Och där har jag några grejer jag ska säga. Och sen har vi 3 andra grejer då. Så jag tänkte att vi kan börja med att prata om fillers, för att det är det första jag gjorde. Nej, det var det inte förresten. Jag är väldigt dålig på att komma ihåg grejer. Vi kan börja prata om en leverfläck som jag tog bort när jag var 15. För att det finns en fin historia bakom det. Något. Så grejen är att jag är en person som har jävligt mycket leverfläckar över hela mig. Alltså så här, jag är täckt i leverfläckar. Jag har dem, alltså nu har jag tagit bort ganska många då. Jag tog bort 18 stycken och sen ska jag prata om den jag tog bort när jag var 15 nu. Och sen har jag, alltså min rygg är full av dem. Alltså jag menar, om ni går in på min Instagram och kollar mina bikinibilder så kommer ni se att liksom, okej, den här tjejen, hon är en leverfläck typ. I alla fall när jag var 15 då. Sorry att vi bara hoppar rätt in i det. Eller är det typ bra, jag vet inte. Alltså nu bara känner jag att jag inte hade ett långt nog intro. För att jag är så van vid att prata i 10 minuter innan. Men nu känner jag att jag bara, okej. Men i alla fall då. Så när jag var 15 så fick jag min första pojkvän. Och jag förlorade min oskuld precis innan jag träffade han också. Och grejen var att jag hade en leverfläck på min mage. Som var ganska, alltså den var ganska liten ändå. Men den var så här utåtstickande. Alltså om ni förstår vad jag menar, det var en bula. Alltså den gick utanför huden. Och jag var otroligt insecure på grund av det. Så jag ville inte ha sex utan tröja. Så min kille som jag hade fick ju aldrig veta det, tror jag. Eller kanske jag sa det till han liksom mycket senare. Men jag beställde tid på vårdcentralen för att ta bort den. Eller min mamma gjorde det åt mig. Och sen så gick vi och gjorde det. Och de skärde bort den. Och sen sydde de ihop, ni vet det där. Och sen när jag kom till min kille så, alltså jag lät den bli healed innan jag hade sex utan tröja. Och jag skyllde bara på att jag inte ville ha sex utan tröja än, för att jag inte liksom var bekväm med han ändå. Men det var inte därför. Alltså jag menar, mina boobs är mina bästa assets.
Så det var inte så att jag ville göra med dem. Okej, jag var ju smal, så det var inte det heller. Det var den här jävla leverfläcken då. Ja, som sagt, de skärde bort den. Jag minns inte så mycket av det egentligen. Förutom att det var liksom lite äckligt, men jag tror att jag fick bedövning först, så jag tror det gick bra. Men liksom det som hände var att jag tog ut de här, för de sydde ihop den. För att det blev ju ett hål i min hud, så de var tvungna att sy 2 stygn. Och jag ville ju ta bort dem ASAP. För att jag ville ju ha sex utan tröja, eller hur? För att, ja. Så jag tog ut de här stygnen tidigare än vad man skulle. Och nu har jag då ett R där på min mage då. Efter det. Och det som var att först så var det ju bara ett sår. Så då sa jag till min kille att det var mina marsvin som hade rivit mig. Vilket ger så mycket mening något. Så det var min första experience med att ta bort en leverfläck. Och sen, vi kommer prata mer om det sen, för att nu har jag gjort det igen. Och nu gjorde jag det med laser och det var en helt annan grej. För att nu kommer jag förhoppningsvis inte få R. Yeah, I'm just very happy about that I did that. Because, som sagt, vi ska prata mer om det sen. Okej, vidare till filler. Jag har varit en person, en tjej faktiskt, som har varit otroligt osäker över, alltså jag var så osäker över mina naturliga läppar hela mitt liv, eller så länge jag kan minnas så har jag tänkt att de liksom var små. Alltså jag minns liksom så här att lämna mitt hus till och med, det var mina läppar jag tänkte på, att liksom de är fula, alltså jag hatar dem och de förstör mitt utseende. Så jag visste från en tidig ålder att jag skulle göra filler. Jag visste det. Det var inte så att jag bara hoppade på en trend för att alla andra gjorde det. Jag visste hela mitt liv, eller så fort det blev en insecurity när jag var typ 15 då, att jag kommer fixa mina läppar så fort jag kan göra det. Problemet var bara att man ser ju hemska exempel på lip fillers hela tiden. Och det är ju skrämmande ändå, för att man vill ju inte ha såna här inflated läppar. Som många tjejer då tyvärr får. Så jag gjorde otroligt mycket research, för att jag är, som ni säkert har märkt, väldigt utseendefixerad. Så om jag skulle göra filler så skulle det fan inte bli hemskt på mig, tänkte jag. Eller det visste jag att det går inte, då vill jag inte göra filler om de ska bli hemska. Så jag gjorde mycket research på hur mycket man borde fylla och hur man borde göra det och allt det där. Och så tog jag min första milliliter. Jag tog 1 milliliter första gången jag gjorde det. Det kostade typ 4 000. Hemskt mycket pengar, men så värt det. Alltså, jag tror aldrig jag kommer ta ut mina lipfillers. Jag tror aldrig jag kommer inte fylla mina läppar om de blir mindre. Alltså, lipfillers kommer nog vara en del av min maintenance på mitt utseende hela mitt liv. För att jag mår så mycket bättre nu som jag har läppar. Det är bara sanningen. Alltså, jag känner att verkligen lip fillers gjorde att mitt ansikte blev liksom mer proportionellt. Alltså så här, det ger mening i mitt ansikte att jag har läppar, förstår ni? För att jag har ett ganska stort ansikte, eller ett väldigt runt ansikte, där mina features är ganska så här in your face typ. Liksom jag har väldigt prominent ögon, väldigt så här, ni ser dem liksom. Min näsa är ju rätt så, alltså stor, eller vad ska man, eller inte stor, men den är liksom så här, den tar, alltså ni ser min näsa tydligt, okej? Och jag har liksom mycket face space där det inte händer någonting. Så när jag inte hade läppar så var det liksom så här händer det mycket, här händer det mycket, här är det liksom ingenting. Så, när jag fyllde mina läppar så kände jag verkligen att det liksom, det gav mening i mitt ansikte. Förstår ni? Det bara passade mig att plötsligt ha läppar då. The pain of lip fillers är för jävligt hemskt. Alltså jag är en tjej som jag har nämnt i många videos och sagt, och jag tror ni vet, är att jag har ingen tärskel. Alltså jag har ingen pain, jag har ingen pain tolerans. Jag klarar inte av pain. Jag gör bara inte det. Jag var den tjejen som alltid grät på skolan när det var dags att ta spruta och sånt. Alltså jag var den enda faktiskt som grät över det. Att ta vaccin. Så när jag skulle ta spruta i mina läppar och fylla dem, så var jag ju såklart, alltså jag var livrädd. Jag var så rädd. Och det, för god orsak var jag rädd. För att det var helt för jävligt. Alltså det är ju det. Men om ni tänker på hur för jävligt det är att gå runt och vara osäker jämfört med lite pain i läpparna, så skulle jag säga att det är så värt det. Det var så värt det.
Som sagt, så det här är ju någonting jag har gjort flera gånger, det här med lip filler. Jag har ju, och det jag ska prata om nu är att varför tjejer får hemska läppar är två orsaker, tror jag. Och det är att nummer ett, de fyller för snabbt. Så de fyller en gång och sen väntar de inte länge nog innan de fyller igen. Så det blir liksom så här att huden på dina läppar, eller hur? Den sprängs ju. Alltså om du sprutar in för mycket på för kort tid, så hinner inte dina läppar hinner inte att adjusta till att det är, alltså att de är större nu. Så du bara liksom, du spricker huden nästan. Och då får du den här duck lip-grejen going on. Men det är ju såklart väldigt förståeligt att när man först har gjort filler och man gillar det, så vill man ha mer, för att man liksom känner att okej, en milliliter var inte nog. Alltså jag har inte bara en milliliter. Jag tror att jag har fyllt mina läppar kanske typ 5 gånger på 4 år eller vad det nu blir. Jag tror jag fyllde första gången i 2020 eller någonting sånt, kanske 2019. Ja, det var 2019. Never mind. Så det var ju ett tag sedan jag fyllde första gången. Men jag väntade nog, jag tror jag väntade i alla fall ett halvt år innan jag fyllde igen. Och sen den andra orsaken till varför jag tror att det blir hemska läppar på folk är för att de tänker att they can do a deal. För att det är ju dyrt att fylla sina läppar, eller hur? Så många tänker att ja, men jag hittar en billig klinik som kan göra det för hälften av priset. Då får du hälften av resultaten också, kan jag lova dig. Alltså du får ju inte bra läppar om du går till en klinik där de inte är lika bra på att göra det, eller hur? För att jag tror inte det är så lätt att fylla läppar som det kanske verkar som. Alltså de ska ju liksom fylla så att det blir symmetriskt och fint, och det borde vara någon som är experienced med att göra det. Alltså det är inte bara. Och sen, jag känner att när det kommer till mitt utseende, i alla fall så här filler och grejer att göra, alltså så här, ni vet, surgeries, om jag ska göra det i framtiden. Jag vill ju göra en nose job någon gång i tiden, för att jag vill inte att min näsa ska växa för alltid. Jag vill göra en surgery och sen hoppas på att den stannar så. Och sen om jag behöver göra fler surgeries så kommer jag göra det. Men liksom, ja, jag känner att när det kommer till sånt då, så borde man inte snåla. För att då kan det bli värre än vad det var innan du gjorde det. Förstår ni vad jag menar? Det kan göra det värre. Och det vill du inte ha. Du vill ju inte betala för att få ett värre utseende, eller vill du det? Alltså om du vill det, så varsågod, men liksom, kom igen. Jag visste i alla fall att för mig så skulle jag hitta en klinik där de hade bra reviews och att de hade massa exempelbilder som var liknande det jag ville ha. Så jag kollade på massa olika och jag hittade en hudklinik i Karlstad. Den heter faktiskt Karlstad hudklinik. Där gjorde jag första gången och jag blev väldigt nöjd. Jag tycker att de som jobbar där är väldigt bra. De är väldigt trevliga, det verkar väldigt proffsigt. Alltså som sagt, jag fick resultaten jag ville ha. De är snälla och trevliga och bra. Jag skulle verkligen rekommendera det stället. Så där gjorde jag mina läppar, tror jag det var 2 gånger. Och sen gjorde jag även min haka. Så. Alltså nu vet jag inte om det är kvar eller inte, men när jag kollar på gamla bilder av mig själv så skulle jag ändå säga att mitt ansikte var rundare. Nu vet jag inte om det beror på att jag har växt in i mitt ansikte eller vad som har hänt, eller om det är fillern som fortfarande är kvar, för att den ska ju egentligen gå ut efter liksom några månader, men jag vet inte, jag tror att mitt ansikte håller filler väldigt bra, för att jag behöver inte fylla mina läppar så ofta heller, så det kan ju vara så att hakan fortfarande är kvar för mig. Men ja, som sagt, jag hade ett väldigt runt ansikte. Alltså jag hade knappt en haka. Alltså den var mycket mer rund. Nu är den lite mer spetsig. Och det kan ju också bero på att jag har gått ner i vikt. Att liksom det har blivit mer format. Men jag tror att det hjälpte att ta filler där. I alla fall så kändes det så precis efter jag tog det. Och liksom när det hade lagt sig och allt. Att jag kände att mitt ansikte blev mer då proportionellt. Alltså jag kan inte säga ord. Jag är väldigt dålig på ord. Jag är dålig på uttalning. Att uttala mig. Men i alla fall, att ta filler i hakan tyckte jag inte gjorde så ont. Vad jag minns. Jag tror läppar är värre egentligen. Men ja, jag har tagit filler i hakan då. Och sen, grejen är att jag skulle egentligen fylla läpparna och hakan samtidigt den dagen. Men sen ville jag inte fylla så mycket till mina läppar. Så de tog lite av den fillern och la i mina kindben. Men det var liksom 0,1 eller någonting i varje sida, så det var liksom ingenting, men jag, bara för att berätta för er att jag har gjort det då. Kan ju inte säga allt, eller hur, nu när vi gör den här videon. Förresten, jag tror att den här videon kommer bli en del kortare än min piercing-video, för att det känns inte som jag har så mycket att säga om det.
Förutom att bara egentligen spoil vad jag har gjort med mig själv. Alltså det här är egentligen en confession video egentligen. Alltså det är inte så mycket mer att säga om det. Alltså förutom att jag älskar att ta filler. Även fast jag inte har tagit så mycket filler. Alltså jag menar jag har ju gjort mina läppar 5 gånger eller någonting. Jag har också gjort en lip flip. Nu kommer sanningen. Nu kommer det. Nej, men jag har också gjort en lip flip och det är ju då att de blir inte större, men att när du ler och sånt så är din överläpp samma som när du inte ler. Förstår ni vad jag menar? Att den inte liksom böjer sig inåt eller går inåt när du ler. Den gjorde jag en gång, men jag kände inte att det var så mycket skillnad egentligen. Så det gjorde jag inte om då. Och jag tror inte jag kommer göra det igen, för att egentligen mina tänder syns inte så mycket när jag ler. Vilket, ja, varför gör jag lipflip då? För att det är ju, alltså det tar man ju om man vill att, alltså läpparna ska liksom vara över tänderna när du ler. Alltså förstår ni vad jag menar? Så ja, det var inte så värt det för min del. Men jag har i alla fall gjort det för att testa det, ni vet. Och sen vidare till någonting väldigt random, för nu har vi pratat om allt med filler. Men som sagt, värt det. Alltså jag ångrar ingen av fillers grejerna som jag har tagit, förutom lipflip, för att jag tror inte jag behövde det. Det var bara för att det typ trendade och en kompis till mig hade gjort det och fick väldigt bra resultat, men ja, du kan ju inte bara gå utifrån det. Du kan ju inte bara gå utifrån vad som ger bra resultat, för att om du har ett annat ansikte och annan, alltså, ja, så kanske det inte funkar för dig bara för att det funkade för någon annan. Så, det var typ det. Men ja, som nu, någonting jag måste nämna om lipfiller är att nu när jag har gått och fyllt på dem den senaste tiden, de senaste typ 2-3 gångerna, så har jag bara fyllt 0,3 milliliter. Och det är för att om jag fyller mer än det så känner jag att då kommer jag få såna här fake äckliga läppar och det vill jag inte ha. Nu har jag ändå typ storleken jag gillar att ha på mina läppar. Och sen på grund av att jag snusar så blir de lite osymmetriska. Så när jag går och fyller mina läppar så är det mest för att fixa symmetri. Och då behövs det inte så mycket. Så det är typ det jag skulle rekommendera för er. Att ni fyller tills ni är nöjda. Och sen tar det lugnt sen. Fyll inte mer och mer och mer. Alltså då går det inte bra till slut. Då blir det inte snyggt. Tyvärr. Så det nästa jag gjorde efter det var i en period där jag var fet. Och jag ville göra jag vill ha en simple solution till att bli smal. Så jag tänkte att varför inte gå och göra fettfrys? Så det gjorde jag på samma ställe som jag fyllde mina läppar i Sverige. Alltså Karlstad hudklinik. Sorry för att jag outar er så mycket, men alltså ändå, ni är jävligt bra på läppar. Men när det kommer till fettfrys, jag tror inte ett piss på att det där funkar. Okej, okay? Jag gjorde det bara en gång, så jag kan inte säga så mycket ändå. Men jag tror att det kanske funkar lite. Alltså jag kände inte att jag fick så mycket resultat. Men som sagt, bara en gång. Men jag tror att om du gör det och sen äter du igen då, för att du har ju inte bantat, så du kommer ju bara fortsätta äta där du äter antagligen, så kommer det bara komma tillbaka. Det är det jag tror. Jag vet inte om det är äkta, men det är det jag tror. Och jag tror inte det funkar. Och det var väldigt obehagligt. Okej, det var super obehagligt att göra fettfrysgrejen. Du ligger liksom i en stol. De lägger en sån här gelégrej på din mage. Alltså jag gjorde det bara på min mage då. För att längst ner på min mage, där hade jag mycket fett. Och jag vill inte ha det. Så då la de den här grejen med någon gelé. Och sen sån här apparat på dig. Och sen blev det väldigt kallt. För att det är ju fettfrys. Och det, så låg jag bara där i en timme med dem på mig. Och det alltså de så här suger in ditt fett då. Så det är alltså i en maskin och sen fryser de i, alltså inuti maskinen. Det var väldigt konstigt, okej? Okay? Och jag vet inte, som sagt, jag tror inte det funkar. Jag skulle inte rekommendera att lägga sina pengar på det, för det är ju ganska dyrt i alla fall om du ska göra det flera gånger. Så om du vill bli smal, snälla bara kolla mina videos om att bli smal. Gör inte den här skiten, för att det är dyrt och det är, nej, alltså jag tror inte det är långvarig i alla fall, smalhet. Nu till det nästa jag har gjort med mitt utseende. Vi har bara 2 kvar och det är leverfläckar. Och sen har vi någonting som jag inte vet ifall jag har sagt till er eller inte. Men jag fixade mina tänder. Alltså jag liksom fyllde på dem för att, för det första, jag gnissar tänder som ett helvete när jag sover. Det gör jag.
Nu tror jag inte att det jag gjorde liksom fick alltså tillbaka naturliga hur det såg ut innan. Jag tror alltså jag gjorde det för att jag ville. Alltså det jag gjorde var mina framtänder. Jag vet inte om ni ser dem. Nu har jag gnissar ju tänder som sagt, så jag har liksom gnissat av en del här. Men jag fyllde dem för att de skulle bli mer fyrkantiga, för att innan så hade jag mer runda tänder. Det kostade 4000 att fylla dem. Så det som hände i alla fall var att jag ville egentligen göra veneers ett tag. Jag är så glad för att jag aldrig gjorde det, att jag aldrig hade råd till att göra det, för att det är jävligt dyrt. Men jag har ju som sagt alltid haft ett problem med mina tänder. Alltså jag tycker inte de är... Alltså de är söta, men de är inte så snygga. Okej, jag tycker inte om att le med mina tänder eller visa upp mina tänder. Det är inte min grej. Det är inte min proudest asset i mitt ansikte. Så jag ville göra någonting. Och sen också att de var lite... Alltså den ena låg lite över den andra på något sätt. Så de byggde på en av dem. Jag minns inte vilken det var. Men de byggde på den så att det skulle se ut som de var rakare än vad de är. Men det som hände var att jag flyttade till Oslo. Och så tog jag Molly. Och ni vet vad som händer när man tar Molly, va? Eller det kanske ni inte vet. Jag hoppas inte ni vet det. Jag hoppas inte ni har tagit den drogen, för att det är väldigt dumt. Den är ju som sagt helt ute nu. Det sa jag i min förra video. In- och ut-videon, att ta inte det. För att det är... Den är ute. Okej, drogen är ute. Molly är ute. Men i alla fall, det jag skulle säga var att jag tog den drogen. Det som händer när du tar den här drogen är att dina tänder, din jaw blir så här tight och du gnissar. Så jag gnissade väldigt mycket tänder den kvällen som jag gjorde det. Och sen kom jag hem och dagen efter så såg jag i spegeln att jag hade alltså gnissat av en chunk av min tand. Alltså det som de hade byggt på min tand. Så då behövde jag fixa det. Det kostade 2000. Och sen hade de inte fixat det så bra, så det åkte av igen. Och sen var jag tvungen att göra det igen. Och sen hände det igen. Och nu är jag så här, nu har jag, alltså grejen är ju som sagt, jag gnissar tänder när jag sover, så det kan jag inte styra. Jag borde egentligen sova med en sån här skena, eller jag borde fixa att jag har såna, för jag har inte det ens. Men i alla fall, så jag har ju som sagt då ett litet kutt här. Eller det är inte så som det ska vara, för att jag har förstört det i sömnen. Så jag rekommenderar att göra såna grejer om du vill göra det. För att jag ville verkligen fixa dem, för att jag var osäker på mina front teeth. Men det kommer ju vara någonting du måste fixa ifall de blir förstörda, och det är dyrt. Alltså det är det som är problemet. Allt med utseende är ju jävligt dyrt. Alltså varför är det dyrt? Varför kan de inte bara göra det väldigt billigt? Snälla, så det tar de ju fucking... Det tog dem 15 minuter liksom. Mindre än 15 minuter att fixa min tand. Så varför kostar det 2000 då? I don't know. Men i alla fall. Ja. Det var det jag skulle säga om att fixa mina tänder. Alltså egentligen så vill jag ju ha tandställning som fan. Fast mina föräldrar är så här: nej, ditt naturliga leende är så mycket mer unikt än att ha tandställning och få raka tänder. Det är liksom tråkigt. Men jag bryr mig inte om det är tråkigt. Jag tycker det är fint. Och jag vill ha ett leende jag är nöjd med. Men nu tror jag att tyvärr så är jag för gammal att ha tandställning egentligen, för att jag är 23. Och jag vet inte, jag känner bara att om jag har tandställning nu så kommer det se ut som jag är 16. Så kommer jag i alla fall bli läggad överallt. Alltså jag blir ju det ändå, men liksom, då kommer jag känna att det är för att jag ser ut som jag är 16. Så, I don't know if I'll do it, och det är jävligt dyrt. Och det tar ju lång tid, och det är ju antagligen irriterande att ha tandställning. Nu vet ju inte jag det, för jag har inte haft det, men från vad jag har fattat av andra... Ni kan ju kommentera där nere om ni har tandställning, om ni har några råd, om det är värt eller inte, vad ni tycker. För att det är ju någonting jag vill göra, men jag vet inte. It's too expensive, och ja, som sagt, det jag sa. Okej, så det sista på listan som vi ska prata om är då att jag tog bort mina leverfläckar, som ni ser. Nu är ju inte de helt healed. Så jag kan ju inte liksom säga, alltså jag kan inte prata om hela processen än. Men... Ja, som jag nämnde tidigare i videon när jag pratade om den ena jag tog bort, så har ju jag otroligt många leverfläckar, och det har varit en... Alltså, det har varit någonting jag har varit okej med ibland, och sen någonting jag har varit osäker på ibland, och vissa mer än andra. För att som sagt, jag har många, så det är så här, vissa är jag okej med, så här placement och hur de ser ut, men sen andra är så här, nah. Så de jag hade på halsen, som nu håller på att bli borta, som sagt, de är inte healed, men de... var en insecurity för mig hela mitt liv. Alltså jag har haft dem så länge jag kan minnas. Och sen den jag har i pannan.
den har jag också tagit bort då. Och den tog jag egentligen bara mest bort för att jag vet inte, jag bara kände att jag vill inte ha den i pannan för att om någon någonsin kollar på min panna och jag ser det så kommer jag bara tänka att det är därför. Och sen jag vet inte, den alltså jag vet inte varför jag tog bort den egentligen för att egentligen så är den ju ganska söt. Så det är väl kanske någonting jag ångrar att jag gjorde. Ja. Men den är borta nu i alla fall, eller den är inte helt borta, men den är snart borta. Så blev det ju bara. Men det var liksom det att jag märkte varje gång jag tog en selfie att jag försökte inte ha med den så mycket, eller liksom... Jag vet inte, den var liksom i vägen, förstår ni? Jag vill bara ha ett clean face. Men jag kommer aldrig ta bort den här, för den här tycker jag är väldigt söt. Den är liksom... Det är ju en beauty mark. Det här är ju bara piss. Eller den är liksom... Ja, som jag sa. Den är liksom söt, men den är i vägen på något sätt. Så ja. I alla fall, det var helt för jävligt att ta bort mina leverfläckar. Som sagt, jag tog bort 18. Jag skulle egentligen ha 20. Men sen typ glömde jag vilka två, för jag hade en lista med dem jag skulle ta. Eller hur jag hade skrivit med den här mannen då på mail. Om, alltså vi diskuterade pris och allt och där och hur många jag skulle ta bort. Och så bestämde vi 20 för 5000. Det är en jävligt bra deal egentligen. Alltså jag tror att det är mycket dyrare andra ställen. Så jag var lucky. Grejen är att jag pratade med han i somras. För att det var då jag började tänka tanken av att ta bort dem. Men han sa att jag behövde vara ute ur solen. På, jag tror det var typ ett halvt år utan sol. Eller typ 4 månader eller någonting. Så det passade ju sig inte då. För att då var jag ju i solen hela tiden. Och jag skulle på semester. Så då bestämde vi att jag skulle göra det runt den här tiden av året. Och... det var ju då, det var ju det blev. Så. Hur det gick. Okej. Okay. Jag kommer dit. Jag visar han vilka jag vill ta bort. Han berättar för mig att han ska ta och sticka en spruta. Med bedövning i alla mina leverfläckar. Och jag får ju panik för att jag hatar sprutor. Och tanken av sprutor in i en leverfläck är ju bara helt för jävligt för att om ni har leverfläckar, speciellt de som sticker ut, så vet ni att liksom det är sensitivt. Alltså man blir typ äcklad av tanken av att typ pilla på dem. Kom igen, det är äckligt. Det känns fel att ta på dem. Så, jag blev rädd. Jag var väldigt rädd och det sög. Min kille var med mig som tur var för att annars hade jag på riktigt dött. Men jag låg där, jag hade mina stressbollar, jag hade mitt headset på för att jag ville inte höra, jag ville inte tänka, jag ville bara... kopplas bort från världen medan det här pågick. Han sticker de här sprutorna in i mina leverfläckar och jag tror jag seriöst ska svimma av. Alltså jag låg och ristade. Det var så ont. Det var helt för jävligt ont. Och jag, alltså allt jag kunde bara tänka på var att hur bra det kommer kännas när de är borta. För att det är ju the end goal, eller hur? Alltså det är därför jag är där. Så det är det jag tänker på varje gång jag ska gå igenom någonting sånt här. Alltså samma med lip filler och allt är ju att den här smärtan är hemsk. Jag hatar smärta, jag klarar inte av det. Men fan, det är ju därför jag är här. Jag måste gå igenom den här smärtan för att få det jag vill ha. Så, ja. Han satte sprutan i alla. Färdig med det. Så kommer det till lasern. Ja, som sagt. Den första leverfläcken som jag tog bort skärde de ju bara av. Han här, mannen, använde laser. Det luktade... så för jävligt äckligt av bränt hud. Alltså så här, för att han lasrar ju och så kommer det så här rök. Och åh, that shit was so disgusting att lukta. Att lukta sin egna brända hud. Alltså det var, jag höll på att spy. Jag var tvungen att vara en mouth breather i typ hela den perioden medan det varade. Och det varade ju typ så här, jag vet inte, kanske det var typ 1 minut per leverfläck eller någonting. Och själva lasern gjorde inte ont på de flesta. Sen grejen var att han hade sagt till mig innan jag la mig ner och skulle göra det här. Att om du känner att det bränner, att det blir varmt så här medan jag gör det, så säg till. Det gjorde jag. Jag sa till. Han började här, eller hur, på halsen. Det var en av dem som bara så här, alltså det gjorde så jävla ont. Jag kände att det brände. Alltså jag blev ju, och då blev jag stressad för att jag tänker så här, han sa till mig att jag ska säga till om det börjar bränna. För att då antagligen är någonting fel, eller vadå? Varför säger du annars att jag ska säga till då? Så jag säger ju till han. Jag bara, hallå, det brinner, jag känner att det brinner. Och han bara, han fortsätter. Och jag bara, hallå! Alltså jag blev galen. Sorry att jag skriker på er. Jag vet att den här mikrofonen är väldigt sensitiv och att det antagligen blev ear rape på er.
Men ja, jeg fikk panikk da, for at jeg tenkte, ok, nå dør jeg jo. Eller hva hender, altså det brinner jo. Men han verket veldig stresset ändå. Så det var ikke så bra. Han hadde overbukket sina tider. Altså han hadde mer kunder enn hva han hadde tid med. For at jeg var tvungen at vente i 40 minutter mer enn det jeg skulle innan min appointment. Og det var en tjej som til og med gikk for at hun fikk vente. Så jeg tror at han bare var stresset, og det var derfor han bare didn't give a shit når jeg hadde ondt. Men, så det var jo ikke bra. Men förutom det, väldigt nöjd. Som sagt, det är någonting jag har velat gjort så länge, men jag visste inte hur jag skulle liksom ens göra det. Alltså jag visste inte att det gick typ. Förstår ni vad jag menar? Det är någonting jag bara inte tänkte att... Jag vet inte, när det kommer till såna här beauty-grejer eller läkare och allt sånt där, jag känner att hur ens bookar man tid och hur mycket kommer det kosta? Så jag tänkte att det skulle vara mycket dyrare, eller hur? Så jag tänkte det inte i min budget att göra det. Men sen bara skickade jag iväg ett mail och jag dealade med han. Alltså egentligen var det mycket dyrare, men jag är väldigt bra på att deala med folk när det kommer till pris. Om jag har skickat dig meddelande på plick om att köpa någonting, snälla döda mig nu. För att jag vet att jag är hemsk. Jag vet att jag liksom, du säljer den för 200 men kan du sälja den för 50? Jag vet att jag är snål. Jag är sån. Sorry, men det är sån jag är. Så... Ja, i alla fall, jag fick mig en deal på mina leverfläckar och det var väldigt bra för att, som sagt, jag ville ju ta många och det att jag fick ett väldigt bra paketpris gjorde att jag gjorde det. Annars tror jag inte att jag hade gjort det. Men det här med att ta bort leverfläckar är antagligen någonting jag kommer köra en ny runda med snart för att, eller inte snart, men jag kommer göra det för att jag har, som sagt, otroligt många och det är bara så här... Det kommer fler och fler varje år och jag tänker bara att om jag inte börjar ta bort några så kommer jag bara alltså, ha en miljon till slut. Alltså seriöst, för att varje år när jag åker på semester, alltså jag tål inte sol utan att få leverfläckar. Alltså jag kan inte vara i solen utan att det händer, så jag kände bara att nu är det dags att ta bort några. For real. Alltså jag måste börja nu innan det är för sent, innan jag måste ta 100 omgången. Då hade jag ju dött där. Men ja, det är ju då egentligen allt jag har gjort med mitt utseende som är så här beautification. Jag vet inte hur mycket ni fick ut av de här videoserna, så jag vet inte. Jag ville bara prata om det för att jag vet att när jag ville göra grejer så ville jag höra om andras experience. Och jag vill bara säga det att allt jag har gjort har jag blivit otroligt nöjd med. Och det tror jag beror på att jag gjorde, som sagt, väldigt mycket research. Jag kollade olika kliniker när det gäller filler, när det gäller att fixa mina tänder. Alltså jag kollade allt. Kolla på bilder på deras Instagram, okej? Okay? Om resultaten på deras Instagram inte är så som du vill ha, gå inte till dem då. För att antagligen så blir det inte så bra då. Eller hur? Så, och sen också det där med att lägg mycket pengar i det. Om du först ska göra det, gör inte billigt. För att antagligen så kommer du inte bli nöjd då. Och så kommer det kosta ännu mer i slutändan. För då måste du ta ut dina filler och sen måste du göra om. Och det är en hel process som du inte vill göra. Nu har inte jag varit igenom det, men jag har kompisar som har varit igenom det. Att de har fått hemska läppar och har behövt rädda det. Och det kostar mycket mer. Så om du först och främst ska göra någonting. Om du har bestämt dig att du vill göra någonting. Lägg pengarna det kostar för att få resultatet du vill ha. Det är väl det jag vill att ni ska ta från den här videon. För att min värsta mardröm verkligen är så här, att jag skulle haft läppar som en fisk. Alltså som de här... Ni vet vem jag pratar om, alltså jag behöver inte ens ge ett exempel. Det finns ju många av dem med dåliga läppar. Och sen fyll inte för snabbt. Alltså nu har ju Kajas bästa vän Beata tagit lip filler. Och jag sa det till henne att, för hon vill ju göra mer lip filler om 2 månader. Sorry Beata att jag använder dig som case här nu, men jag pratade med henne på FaceTime. Jag fick se hennes läppar och vi pratade om det och jag sa... Du har väl inte tankar om att göra mer nu direkt, eller? Hon bara, jo, jag vill göra innan studenten. I maj typ. Eller nej, inte maj. Innan det till och med. Typ om 2 månader. Mars. Jag sa nej, gör inte det för all del. Alltså, snälla låt det gå lite tid. För att du vill inte spränga dina läppar, okej? Okay? Du vill inte göra det. Men jag vet ju, alltså jag förstår ju att det är väldigt så här frestande. Alltså man vill göra det, man vill få läpparna man vill ha direkt. Och jag vet att efter man har fyllt en gång så får man antagligen inte det. Med mindre du redan har typ lite stora läppar från innan. Men jag hade inte det. Jag hade ingenting to work with. Så det är mitt tips då. Men ja, det var egentligen allt jag hade för den här videon. Alltså jag har ingenting mer att nämna. Jag har inte gjort någonting mer tyvärr. Alltså jag har inte det. Det är allt annat än naturligt.
Okej. Men jag hoppas att ni gillade videon. Jag hoppas att ni tog någonting från det. Och att ni kan subscriba på min kanal och likea videon. Och sen följa mig på Instagram och TikTok. Och sen hörs vi i min nästa video, okej? Okay? Tack!